vi ser ju hur tekniken transformerar samhället, så i den meningen såklart att ingenjörerna har ett ur sin profession då särskilt ansvar naturligtvis att reflektera över hur detta, vad det är som sker och hur man kan hantera detta. Vi vet att en del av de problem som finns idag är orsakade av tekniska lösningar, men vi vet också att lösningarna kommer att involvera väldigt avancerad teknik. Vad blir nästa steg? Vi gör som vi alltid gör, vi tar ett steg i taget, fortsätter, små steg framåt, fortsätter förändra, fortsätter förbättra, fortsätter integrera. Och så utmanar kåren lite. Utmanar kåren och praktikplatserna, ja. Självklart, de skarpa projekten. Arbetslivskopplingen är ju någonting där vi borde kunna göra någonting relativt snabbt. Vi har haft fantastisk resa inom Chalmers kring hållbar utveckling och om vi tittar på våra medarbetare, till en början mycket reflektion kring på vilket sätt den forskning och den utbildning man bedriver kopplar mot hållbar utveckling. Och där kan man säga, där är verkligen positionerna förflyttade i tänket. Vi försöker överföra det här i utbildningen, det görs på olika sätt, vi har mer att göra. Etik, håller helt med om det, vi måste ha in teknik och etik tydligare. Så det jag tar med mig, förutom ett antal väldigt goda idéer här, är att det känns ändå som om vi är i en någon sorts förvandling framåt. Vi ser utmaningar, vi ser behov av någonting som kanske är en liten gnutta annorlunda än vad det har varit. Vi vill inte tillbaka till 1947 års ingenjör, även om räknestickan är ett fantastiskt verktyg. Jag såg att du hade den i fickan där. Men, ja. Precis. Vi bygger det här och vi bygger det tillsammans med våra studenter, för vi har en fantastisk kraft i studenterna och de i många avseenden driver oss framåt. Så tack Carl till dig och alla andra som gör det. Så tack ska ni ha.